nummer 57 i Leksand, Joel Myrberg Andersson utvisas 2 minuter hooking efter tiden 6.09. Leksand fulltaligt. Thank you.
Leksand tar ledningen med 2-1 genom nummer 34, Erik Hedlund, assisterad av nummer 68, Samuel Eklund, samt nummer 57, Joel Myhlberg Andersson, efter till 6-45. Skellefteå kvitterar till 2-2 genom nummer 16, Max Johansson, assisterad av nummer 55, Elias Salomonsson, samt nummer 21, Oskar Nilsson, efter tiden 8-44. Offside. Nummer 11 i Skellefteå, Lukas Johansson, utvisas 2 minuter prickning efter tiden 16.23. Thank you.
återstår en minut av andra perioden. Leksand ökar på till 4-2 genom nummer 44, Marcus Molin, assisterad av nummer 20, Kevin Bergqvist, samt nummer 58, Viking Gustafsson Nyberg, efter tiden 2-47. Skellefteå reducerar till 5-3 genom nummer 39, Seb Forsfjäll, assisterad av nummer 48, Oliver Sjöström, samt nummer 40, Theo Wallberg, efter tid 7-0-9.
Nummer 16 i Leksand, Filip Frankel, utvisas 2 minuter hooking efter tiden 16.53. Leksand ökar på till 6-3 genom nummer 34, Erik.